Hejsan, mamma och pappa. Har du så kul på restaurangen? Vad äter ni förresten? Jag undrar vad ni äter. Och vad ska ni äta till efterrätt? Det kanske låter gott. Men jag är hemma hos Katrin och Samuel nu. Och ska titta på Simpsons. Och har du så kul på restaurangen?